och välkomna till min kanal här på YouTube. I det här avsnittet så har jag tänkt göra ett fiskespö. Fiska lite. Göra en båt. Aha. Okej. Jag har inga pilar. Och jag har inget trä. Nu har vi trä. Så, jag hade visst trä på mig, vad dumt. Jag tänkte göra ett fiskespö. Och sen åka ut lite på havet och fiska lite. Jättekul. Hoppas jag har råd med ett fiskespö. Ja! Fiskspöet. Nu ska alla fiskar få spö av mitt ultimata fiskespö. Här har jag mobdrops. Sen kan jag lägga in det där också. Och nu ska fiskarna få sånt spö. De ska bli lunch eller middag eller vad det blir. Fiskus eller matus. Ska bli just matus. Potatus. Så, jag vet faktiskt ett litet fisketricks. Stå alltid och fiska under ett träd. Nej! Åker du ner under vattnet så ska jag tajma det perfekt. Här kommer fisken. Yay! En bow! En superbåge. Shit. Sicken loot. Oh my god. Sicken loot. Bästa looten ever. Den måste jag verkligen lägga ner i kistan. Wow, shit alltså. Bästa looten ever. Det var bästa looten jag fått när jag fiskat i Minecraft. Oh my god. Det är därför man alltid ska fiska under ett träd. Tack trädet, du är ett bra träd. Alltså, en pilbåge som fiskar. Fiskbåge. Yay, en abborre. En kod. Är inte kod ett spel? Undrar om vi får en CSGO också. Hoppas vi fiskar upp en CSGO. En vattenflaska. Det var ett så bra loot. Fiskarnas avsnitt. Fisken, du blev med på videokod. Hoppas det kommer CSGO-fisk. Vilken durability? Okej, 61. Det här är inte en bra fisk. De gör ont i magen när man käkar. Inte alls bra fisk. Fiskar ska inte göra ont i magen. Man blir helt taggig i sig. Ja, en fladdermus. Undrar om vi kan fiska upp den.
Ingen CSGO-fisk är på väg. Jag ser ingen fisk som... Jag står under trädet här. Ja, en till fisk. Vi måste fortsätta med det här. Fisking. Jag är glad på att fiska. Oj. Man ska få annorlunda loot om man är i vattnet. Och fiskar. Okej, jag står inte under ett träd. Hoppas vi får en fisk. Här kan vi fiska in i viken. Kanske inte lika stora fiskar där. Okej, då drar vi till havet och fiskar. Havet. Vi ska fiska i dig. Havet ligger ditåt. Finns det hajar? Nej, bra. Inte för att det finns hajar i Minecraft, men man vet aldrig. Jag ska ändå se upp för hajar. De är inte snälla. De är stygga. De är värsta styggingarna. Hajfisking. Boop. Superloot. Här kan vi stå och fiska. Okej. Hoppas man får något speciellt av att fiska i havet. Jag trodde nästan att squidden var en fisk. Där nere är squidden. Eller squiddarna. Där är en till. Fokusera nu. Fokusera nu, Mr. Ekratt. Kommer det en fisk? Verkar inte som det. Ja, här kommer en fisk. Bra. En vanlig fisk. Den där pilbågen. Det var ju rätt cool loot. Nej. Wee. Blonk. Den är under vattnet. Fisking. Jag bara kollar till inspelningsprogrammet. Fisking. Här kommer det. Way. En till fisk. Bra, nu har vi fått lite mat. Frågan är om vi inte ska fiska lite mobs också. Nu när vi ändå har ett fiskespö. Nej, mobs är inte bra att fiska. De blir arga på en. Ibland. Men alltså det var en sjukt bra pilbåge var det. Okej. Jag får kolla upp vilken loot jag fick idag. Den där fisken är inte tillagad. Ni såg inte det. Kod. Fisk av snittet. Okej. Det här blir allting vi har fått idag. I fisk tillståndet. The ultimate fishing. Det var allting för idag jag hade att säga. Tyvärr, men
Det var dagens avsnitt. Det kanske blev lite kort, men vissa avsnitt blir korta. Hej då allihopa och tack för att ni har tittat. Fortsätt titta, prenumerera och kommentera. Dun, dun, dun. Här har ni en chansen på pilbågen förresten. Hej då!